Ska man se. Kolla så att du fokuserar på mig då. Är du fokuserad på mig? Ja. Så, då kan du släppa. Mm. Släpp. Ja. Du kan släppa den. Ja, men jag släpper, jag har släppt den. Men släpp kameran. Jag har släppt den. Men ta bort handen. Ja, men jag har... Du kan titta fram. Ja, men alltså bara att jag inte tassar den. Du är så irriterad. Jag har sovit 4 timmar i natt. Bara... Snälla! Och vi tjafsar då när jag har sovit dåligt. Ola är också irriterad. Vi har inte ätit frukost heller sen. Men jag skulle i alla fall lova dig att vlogga från Vietnam hela resan. Så nu är vi på väg till Arlanda. Där ska vi äta frukost. Så var det väldigt känslosamt och ja. Säg hej då till hunden och allt. Men jag tror att det kommer gå bra. Så vi ses i Arlanda. Jag filmar nu. Hur känns det att vara på Moskvas flygplats? Som vilken flygplats som helst. Är det så? Vi tror dock att vi är övervakade av den här astronauten. För det är så här övervakningskameror och så är det en astronaut. Och vi tänker att han kanske övervakar oss. Kan du filma för mig en fråga något? Oj, nu är den på nu? Ja, den är på. Jag tror den stängdes av. Nej, det är den. Ja. Okej, vi sitter här och dricker ett glas vin. Och du filmar uppifrån. Det är... Uppifrån vill du inte. Fridays. Och vi är lite irriterade och trötta. Jag var det för jag inte hade fått mat. Men jag känner att humöret börjar lättas upp nu när jag har fått mat i mig och vin. Det börjar bli normal igen. Hur var jag innan då? Skitjobbig. Okej, okay, hur då? Gnällig och sur. Först hade hon inte magen, vilket jag tyckte var, frågade var jobbigt. Ja, men då vill jag inte störa er, för jag fattade att jag hade... Jag fick en panik attack. Mm, men jag fattade att hon hade ont i magen. Jag började tänka på så här, ja, men då försökte jag inte störa er. Sen så hade vi ett samtal och vi kallar faktiskt... Ja, det spelar ingen roll. Viska det, typ. Men det spelar ingen roll. Honom. Puttler, vad är grejen? Det kan man väl säga. Och... Ja, då tror jag att de kommer att arrestera er för att du säger att du tycker att Putin är ett svin. Det är väl ingen som gör det. Kan man väl säga vad man vill. Det är ingen diktatur på det sättet. Nej. Det är ju inte. Okej. Okay. Det är inte liksom Idi Amin som styr. Då har ju jag helt liksom överdrivet jättemycket. Nej, det är ju ingen liksom Kim Jong-il eller Idi Amin. Det är ju inte. Även om man är lite den typen. Jag vill ha en cigarett och vi är lite irriterade över att vi inte får röka. Det finns någon plats. På hela flygplatsen. Man inte får röka. Så om ni ska mellanlanda och få välja någon annan flygplats. Så välj kanske någon annan. Men annars är det väl mysigt. Alltså vi har ju TGI Fridays här. Så har vi så här, ja, duty free som vi, jag tror inte vi får handla där än. Det får man göra om man vill. Men... Tror du? Ja. Jag tror inte man får handla där. Fast man ska till Ho Chi Minh. Ja. Men man handlar ju på vad heter det? På vägen här. Men vad fan, hur stänger man av sig? Är inte... Gör man bara så här. Jaha, där. Nu har vi kommit fram till Vietnam. Och vi är supertrötta. Och väldigt glada över att vara framme. Det gick inte att sova. Alltså, Aeroflot är ett ryskt bolag och helt galet. Flygvärdinnorna hade slutat med att de rökte för de var så jävla trött på några vitryssar som skulle dricka konjak där alla barn ville sova. Ja, ungefär så. Kolla vad häftigt. Nu är vi här alltså i Vietnam, i Ho Chi Minh City. Det är så coolt. Och de tittar på oss som vi vore aliens, så det förstår jag, för de är så små jämfört med oss. Mysiga och artiga och vältaliga. Duktiga på engelska, kul att höra. Eller hur, älskling? Har du något att säga? Dina föräldrar kommer att få se den här filmen. Ja. Ja. Nu tror jag vi missar Ben Tan-marknaden, Karin. Kolla, palmer! Det var det första jag sa. Palmer och så vatten. Vi har ju fått... Men kan du filma mig lite så de får se? Ja, jag fick ju en förstoppning. Jag gjorde ett litet inlägg om det. Så jag fick en förstoppning. Så att jag fick 2-4 tabletter av den här flygvärdinnan. En ryska. Så att nu har vi, hoppas vi att det inte tar mer än 20 minuter till hotellet. För då kan det bli så att de här vita byxorna, om du filmar, blir bruna. För nu har jag fick först 2 tabletter vid 7 i morse.
7 i morse, vår tid, inte er tid. Och då så bajsade det bara så här lite. Och då har jag inte bajsat på 72 timmar. Så att nu måste jag få ut allt. För att det har gjort så ont att jag har legat och gråtit. Och liksom nästan sagt upp förlovningen med Ola. Ja, jag gjorde det där en sekund faktiskt. För det var så fruktansvärt hemskt. Men det är förstoppning och tabletterna hjälper. Så att nu ska jag till ett hotell. Vi ska till vårt hotell. Och det ska få vara i fred på toaletten. Så det ser jag fram emot mest nu. Att få gå på toaletten. Och sen... Och så får vi se, alltså vi har pool på taket. Och ja, men vi tar det sen när jag har bajsat. Puss, puss. Så, jag vill bara visa den här fina byggnaden som ändrar färg. Ja, det gjorde den, så det är inte vi som har det här stora. Ja, det är fantastiskt vackert här. Jättefint, det är som att promenera. Vi är lite jetlagd. Vi har sovit nu i alla fall. Min förstoppning har blivit bättre. Men det är fantastiskt vackert här. Vi älskar det. Kan du säga någonting? Ja, vad ska jag säga? Jag vet inte. Var är vi på väg? Till Ben Pan-marknaden. Ja, vad ska vi göra där då? Det är bara en night market. Titta på de. Fast det är ingen night market bara, utan nej, de har det på dagarna också. Men nu... Trafiken är crazy, jag vågar inte gå över. Ja, jag vågar inte. Det är jätteläskigt, kolla här. Här är ju YouTube. I Vietnam, i Curry Chica. Och fick precis in, what's his name again? Subeo. Subeo? Yeah, Subeo. Subeo is the cutest puppy I've ever seen. I'm gonna eat him for dinner. No. No, I'm joking. No. Och vi är helt, alltså, så kär. Vad tycker ni? Han har ju andra läger, de har ju honom här. Det är så jävla. Ja. Vad vill du att du ska filma för någonting nu? Va? Att vi ska gå in här? Jag filmar ju nu. Jag vet. Vad ska vi göra? Ska vi gå på ett museum, märkligt museum? Ska vi göra. Woohoo!